välkomna. Vi ska så här, lotta vinnarna på fidget spinner-grejen. Så vi tar på en gång. Okej. Ja, så bli inte ledsna om ni förlorar. Vi har 39 namn här i Ni får huset. blunda. Okej. Och lite tuggummin. Grana. Erik Granerud vann en... Det är bara tuggummi här ju. Ja, men du har också lappar. 905. 905! Man kanske inte ser. Vänta. Det står 905 på den. Yay! Yay! Så 930 Du får den imorgon på skolan. Granerud får den på sleden. Och den där. Du måste vara där när vår buss kommer. Var där då. Eller typ kom in i... Vi får se. Ja, du får komma in till oss. Tack för att kolla. Hej då!